Hej! Hej! Daniel. Marika, trevligt. Trevligt. Tja. Hej, Carolina. Första frågan. Vilket land adopterades du från och när? Jag adopterades från Vietnam och i staden Vung Tau som ligger i södra Vietnam. Jag var 20 månader när jag adopterades. Vad vet du om hur det gick till med din adoption? Alltså jag är väldigt lycklig lottad på det sättet så jag vet väldigt mycket. Ja. Min biologiska mamma hon var 16 eller 17 när hon blev gravid med mig. Hon var född med en fotskada på båda sina ben och blev därför utkickad från sin familj och bodde på gatan. Det står i mina adoptionspapper som när de pratade med henne på barnhemmet då att hon blev lurad på något sätt så hon blev gravid med mig. Hon tog hand om mig i 14 månader innan hon insåg att hon inte kunde ha kvar mig. Jag är född med en likadan fotskada som hon hade men på bara ena benet. Hon ville att jag skulle få bättre möjligheter än vad jag hade i nuläget där. Och du? Ja. Men jag är adopterad från Etiopien och det var ju i november 1970. Så att jag är ju lite äldre än dig då. Ja, precis. Jag är upphittad utanför ett barnhem när jag var ungefär 3 månader. Och då visste man ingenting om mig. Och sen bodde jag på det här barnhemmet till jag var ungefär 1 år. Och sen blev jag adopterad hit till Stockholm. Och då när jag har tänkt på det så har jag tänkt så här att min mamma ville mig väl på något sätt. Så hon valde att lämna mig utanför ett barnhem. För det hände att en del barn hittades i diket eller sådär. Så att, det är så jag har valt att tänka på det. Och jag tycker det har hjälpt mig lite. Jag adopterades från Taiwan, i huvudstaden Taipei då, när jag var 5,5 år. Och de kom och mötte dig då på flygplatsen i Göteborg då, eller? Nej, de åkte faktiskt till Taiwan och hämtade upp mig därifrån. Så åkte jag tillsammans med dem till Sverige. Min biologiska pappa som inte har kontakt, han var kriminell och höll på med droger. Och det påverkade ju min biologiska mamma. Och på grund av min biologiska pappa så hamnade hon i fängelse då. I ett par år. Jag kom till Sverige 1971 och jag var 6,5 år. Då kom de och hämtade mig på Arlanda. Så på den tiden så åkte man inte och hämtade barnen utan då möttes man på flygplatsen. Första minnen, det var när jag kom till flygplatsen och då vet jag att jag fick juicy fruit, ett tuggummi. Och det har jag minne även från Korea för att vi hade ju amerikanska som bodde i området och kom och hälsade på oss på barnhemmet. Och de gav oss juicy fruit. Det första minnet är nog vintern. Första gången jag gick ut i snö så var det med t-shirt och shorts. Oj. Mamma sa till mig och jag lyssnade inte på henne som 6-åring. Så det var snabbt ut och snabbt in och så... Det var kallt. Det var kallt. Hur har din uppväxt varit som adopterad? Jag växte ju upp utanför Stockholm i Brandbergen som är en förort. Och det fanns en hel del invandrare men det var inte så många som var mörka och jag kände inga som var adopterade. Det här var ju på 70-80-talet. Så att men liksom, det kunde stå rasistiska slagord sprayade så här på väggarna. Så det var, på vissa sätt var det ganska tufft. Men samtidigt så hade jag mycket kompisar och spela fotboll. Jag saknade liksom sammanhang där jag bara kunde smälta in. Så här, jag kunde se på filmer liksom, att det såg så häftigt ut med massa svarta. Liksom, det var någon sån här film från USA. Så jag tänkte så här, men tänk bara gå på en buss liksom, där alla eller många är svarta, ingen tittar på mig liksom, för att jag ser annorlunda ut. Och det kunde jag ibland sakna, liksom, att bara vara en i mängden på något sätt. Jag är uppväxt i Skövde, men jag har på senare år har jag bott lite i hela landet. Min mamma som adopterade mig har haft flera sjukdomar och det har inte funkat så bra. Min mamma adopterade mig som ensamstående, så det har alltid bara varit hon och jag. När jag blev adopterad, då åkte de flera familjer samtidigt och adopterade. Så att vi hade ju kontakt med de barnen som blev adopterade samtidigt som mig. Ja, just det. Och blev du kompis med de här andra barnen? Ja, men det var vi. Kunde du prata med din mamma om du ville det, om det här med adoptionen? Ja, hon har alltid varit jätteöppen med det. Hon har ju ett sparkonto för en Vietnamresa som hon har sparat sedan jag var liten. Liksom, hon vill inte att jag ska känna att jag försöker dölja det eller att jag inte ska få leta rätt på min biologiska familj. Den har varit bra faktiskt. Jag har inte blivit mobbad. Jag var ju den enda
på hela skolan som var adopterad och även den utländska också. Sen i högstadiet, där träffade jag på en och annan som var adopterad. Man kan relatera. Min uppväxt har också varit bra, så det känns skönt. Och sen har jag väldigt stöttande föräldrar också. Jag har fått möjlighet att resa dit 2 gånger och träffa min biologiska mamma och mina mostrar där också. Ja, men jag har fått med bilder från när jag var liten. Du då? Har dina föräldrar stöttat dig? De har stöttat mig, men samtidigt så har man ju inte pratat så mycket om adoption i familjen. När jag blev vuxen så fick jag ju den här pärmen som de hade skapat. Där de hade samlat på alla information som de hade fått från dels Korea och sen ambassaden i Sverige. Och då visade det sig att vi hade fått en inbjudan till koreanska ambassaden. Men vi var aldrig där. Så där blev jag lite besviken. Har du någonsin upplevt saknad? Ja, det är hela livet. Konstant. Jag har alltid velat vara lik någon. Känna att jag har någon som ser ut som mig. Och under hela, från att jag kom till Sverige tills då hade jag alltid undrat vem är jag lik egentligen. Jag måste ju vara lik någon. Och det var mycket att jag kände att mina klasskamrater, de är lika sina föräldrar. De har den personens ögon och näsa. Så jag ville alltid veta hur min mamma såg ut. Och min adoptivmamma då hade sagt att det inte fanns några bilder. Och sen när jag var 12, då hade jag och min adoptivmamma en ganska kämpig relation. Och jag minns inte om det var jag som hittade bilden eller om det var hon som till slut visade. Men då fanns det ju en bild på mig och min biologiska mamma. Och jag var väldigt arg på det väldigt länge. Kände mig jättesviken och sårad. Hur var det att se bilden? Jag minns att jag började storgråta. Men du vet, jag såg bilden och det var som jag hade hennes ögon, hennes läppar, hennes huvudform, hennes hår, hennes näsa, allting. Och så satt ju jag i hennes knä bredvid. Och man såg även på bilden att hon hade gråtit. Hon var väldigt upprörd. Och jag tyckte det var väldigt fint på något sätt. För jag har alltid varit rädd att det här som många kan känna att mina föräldrar vill inte ha mig. Det är mina biologiska då. Men den bilden tyckte jag i alla fall visade att hon tyckte det var jobbigt i alla fall. På något sätt. Jag har ju sökt mina rötter och jag var ju nere 96 och 97 i Etiopien. Och då var jag på barnhemmet. Men jag fick inte reda på något mer om varför. Eller jag ville ju försöka hitta min framförallt biologiska mamma. Jag åkte själv och sen så träffade jag andra längs vägen och sådär. Först hittade jag barnhemmet och då var jag jättenöjd med det. Men så fick jag ingen ny information så då blev jag ju besviken. Men en fråga som jag faktiskt fick svar på. För jag hade ju tänkt så här att om jag inte blev adopterad så hade jag tänkt så här, ja men då tror inte jag att jag hade levt idag. Så tänkte jag när jag växte upp. Men när jag var på barnhemmet så frågade jag ju dem, vad händer med de här barnen som inte blir adopterade? Och då, de bodde kvar där och fick någon sån här yrkesutbildning. Så att jag fick massa nya tankar om hur mitt liv hade kunnat sett ut och så. Men jag gjorde så här DNA-test. Ja, det har jag med gjort. Har jag gjort det? Ja, okej. Ja. 2018. Och till slut så hittade jag faktiskt min biologiska familj. Men det som var sorgligt var ju att min biologiska mamma hade ju dött 7 år tidigare. Så att det var inte riktigt beredd på något sätt. Så att det blev massa starka känslor. Men sen blev det så här, men just sen har jag ju syskon då. Halvsyskon. Och det var så sjukt att det visade att jag hade ju till och med släktingar här i Stockholm. Jag träffade ju dem en gång. Det gav mig mycket svar. Där jag kände mig otrygg. Och jag visste inte varför jag blev adopterad. Jag förstod nu med åldern också att de gjorde det för att de älskade mig. Så jag saknar att träffa dem. Men jag känner ju inte dem. Det är lite blandade känslor där. Och du då? Jag har ju försökt att leta. Så jag har ju varit i Korea 2 gånger. För jag känner mig inte riktigt hel. Om jag hittar någon. Det spelar ingen roll om det är föräldrarna eller om det är kusiner eller syskon eller vem som helst som jag känner att jag kan relatera mig till. Har du stött på några fördomar? Det har ju varit titt som tätt att folk har ju
kallar mig för Ching Chong eller försöker liksom göra grimaser med ögonen så att de blir sneda. Jag har varit med om exakt samma sak. Det har varit de vanliga fördomarna liksom, om asiater, men det har inte varit något som är kopplat till min adoption. Utan det har varit att jag äter hund och är bra på matte. Men jag har stött på mer fördomar från folk som faktiskt är från Vietnam. Som tycker det är väldigt konstigt att jag inte kan vietnamesiska. Det var en vietnamesisk restaurang när jag var liten och de var jättesnälla och så, men de tyckte det var väldigt konstigt att hon ser ju ut som oss, men hon pratar inte språket. Och hur gammal var du då? Då är 8, 9 och sådär. Och det... Minns du hur det kändes? Men det känns så här, men om inte ens jag som liksom ville vara lik dem, om jag inte ens var lik dem som jag skulle vara lik liksom, då kände jag lite så här, men kom igen. Vem är jag lik då? Det bor ju många här från Etiopien och Eritrea här, och just det här att man inte kan språket, och ibland kan en del ha lite svårt att förstå det. Och känns det som blir kanske lite förnärmade sådär, att för många etiopier är så stolta också, rik kultur liksom, och en del förstår inte det, men varför liksom? Och det mötte jag även när jag var i Etiopien sådär, att det var, eftersom jag pratar engelska och då såhär, och så frågar de var kommer du ifrån, och den frågan då, om man är i Etiopien, jag är ju från Addis, och så tänker jag så här, jag vet inte om jag orkar förklara, och så här, I'm from Addis. Okay, so why don't you speak Amharic? Och sen så är det igång liksom. Precis. Det jag har varit med när det gäller adoption, så har ju jag fått höra lite grann att hur mycket kostar du? Hur mycket betalar dina föräldrar för det här? Aldrig hört det innan. Inte? Nej. Hur känns det när någon frågar negativa kommentarer som hur mycket du kostar? Då blev jag ju ledsen. För dels så förstod jag inte själva frågan i sig, och dels så tyckte jag att det var lite mer som en förelämpning. Man betalar för att flygresan, pass, alla de här sakerna som man måste ju ha för att komma till Sverige. Så det kostar ju, men det är ju inte som att man köper någon. Det är inte det ordet man är ute efter. Hur ser du på adoption? Jag tycker väl adoption i sig i grunden är en jättebra sak. Jag kommer dock aldrig vilja adoptera själv. Och jag tycker att processen idag att få adoptera borde bli hårdare. Liksom. Jag har själv liksom egna erfarenheter av det, och det är nästan värre att då hamna fel. Och sen familj som kanske inte alls kan ta hand om eller har intresset, eller där det kanske finns underliggande sjukdomar som gör att det barnet kanske får uppleva ännu mer trauma än de redan har gjort. Hur känner du? Jag har ju varit nere i Addis och nu har jag också kontakt med mina halvsyskon och sådär. Och jag menar, pratar jag med dem så tycker ju de att jag har ju dragit vinstlotten. Sen har de kanske svårt att förstå att de har ju liksom delvis vuxit upp med vår biologiska mamma, och det är ju någonting som jag inte har fått. Nej, men så att jag är inte emot adoption. Men däremot vet jag att när jag ville skaffa barn så var det viktigt för mig att få biologiska barn. Och då tror jag att jag tänkte så här, men om jag ska adoptera, då vill jag adoptera från Etiopien i alla fall, så att det är ett barn som är likt mig. Det kändes viktigt då. Jag ser det som en bra sak. Det har gett mig i alla fall en ny chans, för att annars så skulle jag vara kanske ut på gatan eller hålla på med droger eller hamna i kriminalitet för att mina biologiska föräldrar höll på med det. Jag tänker väl ungefär som dig, men i och med att jag bodde på barnhem så vet jag ju inte bakgrunden till mina biologiska föräldrar. På det sättet jag kom, det vill säga att jag kom ensam, jag kom med flygvärdinnan. Adoptivföräldrar kom inte och hämta mig mer än till flygplatsen. Och genom åren har ju adoption förändrats jättemycket. Och det kan man ju se både positivt och negativt. Men det som jag tycker är bra, det är att adoptivföräldrar åker ner till landet och hämtar barnen där. För att de får ju också vara där en vecka eller 2. Lära känna landet, kulturen, allt runt omkring. Och sen ta med sig barnet hem. Så får de ju också gå en kurs, en utbildning. Och det tycker jag också är bra. För att då får de ju också veta förutsättningen
vad innebär adoption också. Skulle du kunna tänka dig att adoptera när du blir äldre? Ja, faktiskt. Jag vill dels få biologiska barn om det går. Men den möjligheten jag fick vill jag kunna ge till någon annan som också behöver. Så jag vill gärna kunna adoptera minst en i alla fall. Skulle du vilja? Jag har ju redan 2 barn. Och skulle det visa sig att jag inte hade kunnat fått barn, då hade jag adopterat från Korea. Men det är en svår fråga, för det är klart. Ja. Det är klart att jag är tacksam över att jag är adopterad. Och just det här med det också kan vara en känslig fråga. Så här, liksom, för på något sätt, jag har inte varit tacksam heller gentemot mina föräldrar. Liksom. De gjorde det var ju som en egoistisk handling. Och jag förstår dem, de kunde inte få barn och då ville de adoptera. Men liksom mer gentemot livet, så där, att jag har fått andra möjligheter. Liksom. Känner du dig svensk? Jo, men det gör jag. Jag känner mig väldigt svensk. Jag har tänkt mycket på den frågan, för jag har bott i USA några år och då har jag känt mig väldigt svensk. Men sen nu, liksom kanske ju äldre jag blivit och har fått kontakt med min etiopiska familj, så där skiftar nog lite också. Jag har alltid känt mig svensk. Men alla runt omkring mig har aldrig ansett att jag är svensk. Det är så irriterande att man alltid ska behöva förklara sig för folk som man inte ens känner. Att man ska behöva dra liksom sin livshistoria, för det kommer ju följdfrågor nästan alltid. Men när kom du till Sverige? Men vet du vilka dina föräldrar är? Det är liksom... Precis, det blir väldigt privata frågor snabbt. Ja. Om jag fick välja hade jag ju inte sagt att jag är adopterad, för jag tycker att det är ganska personligt. Så, liksom. Det är inte så att jag skulle gå fram till en främling och bara, hej, jag är adopterad. Liksom. Nej, men precis. Men just det där känner jag igen mig i, och det hände bara för någon månad sedan. Och så känner jag så här, men jag orkar inte förklara. Och sen om det är någon som inte fattar, liksom, som insisterar, det blir ju dålig stämning om man säger så här, du får ursäkta mig, jag orkar inte, jag är inte bekväm att prata med. Har du haft något behov av att hitta någon att relatera till? Ja och nej. Det skulle varit roligt att hitta någon som också var adopterad och man kan prata om sina minnen. Men jag har inte tagit tid och lagt vikt i det att hitta folk som är adoptiva. Jag är ju med i Adopterade Koreaners förening. Och där har jag ju träffat på adopterade från Korea. Så det har varit kul. Och just det här med att man känner tillhörigheten som jag känner i den här gruppen. Man vet att alla ser likadana ut. Vad var det som förvånade dig mest under vårt samtal? Jag tycker bara det är intressant liksom, att du ändå åkt så många gånger till Etiopien. Och att du ändå valde att åka själv. Även om du inte var själv. Men ändå. Så jag tycker väldigt starkt gjort. Jag tror inte jag hade klarat av det. Jag var ju lite äldre då. Ja. Alltså jag var 25. Men precis. Jag sitter och tänker på liksom, när jag var lika gammal som dig. Jag hade ju inte reflekterat hälften så mycket och tänkt. Så det känns som att du är mogen och klok. Liksom. Tack. Jag blev väldigt förvånad faktiskt hur vi blev adopterade. Jag visste inte att det kunde vara så stora skillnader. Du visste inte om det? Nej. Inte. Så det var lärorikt. Nej, men det förändras ju som sagt. Och det är det positiva. Just det här med barn till exempel. Om du skulle adoptera från Taiwan istället för i ett annat land. För mig är det liksom prio 1. Skulle jag adopterad och jag inte fick egna barn, det är Korea. Det finns liksom inget annat alternativ för mig. Jag tror också att när man blir adopterad senare, jag tror att synsättet har ju förändrats så pass mycket. Och därmed gör ju det att du får ju kanske bättre förutsättningar än vad jag hade. Tack själv, det var trevligt. Ja. Det gick bra. Ja, okay. Där.